En man sköts i benet när han gick längs Tensta allé av en eller flera okända gärningsmän. Polisen söker dem med hundpatruller, helikopter och tungt beväpnade piketbussar. Strax före klockan sex på måndagskvällen fick polisen larm om skottlossning i Stockholmsförorten Tensta. Ett vittne har sett hur en man i 35-årsåldern blivit skjuten i närheten av en lekplats utanför ett hyreshus. Mannen förs till sjukhus samtidigt som polisen söker en eller flera gärningsmän. Det är en massiv insats som pågår där både hundpatruller, helikopter och tungt beväpnade civilklädda poliser från insatsstyrkan deltar. Händelsen rubriceras som synnerligen grov misshandel.